James Bond. Jobba på, killar, jobba på! Varför är det så dålig fokus? Det är den som inte kan filma. Just det, ja. Leo! Omställning, killar, 110! Den andra bollen, kom igen! Nej. Ta det lugnt! Flytta över, gör det trångt! Där kombinerar vi oss, kan vi vända före så gör vi det, Theo! Ytan bakom, hela vägen, Oliver! Mellan er! Lite högre upp, Benjamin! Lite högre upp! Bra, balans! In boll! Bra gått in, David! Vill ha boll på fötter! In i banan, Oliver! Nu har vi vunnit den andra bollen! Jag prioriterar centralt och jobba ut. Flytta med! Hålla utåt! Prioritera ytan innanför, Oliver! In i banan, Oliver! Våga rulla! Ja! Okej, spel bara igen. Bra boll på fötter! Amodi! Amodi, det här snöret mellan er! Kom igen, du måste löpa med! Kom igen, Oliver, in i banan! Balans! Albin, ytan bakom är farligare, kom igen! Ja! Oliver jobbar hela vägen! Jobba klart! Andersson, kom hem. Kom in i box, grabbar! Han är målvakt! David, kom ner! Noggranna! Teo, centralt, Teo! Filip, lägg den! Theo! De sexan som stannar också lite, så du får lite djupa. Kom igen!
Ut. Följ med. Teo! Ingen onödig omställning nu på oss, grabbar, kom igen! Teo! De är två som stannar. En på en sida så bara kommer en långboll. Det blir stilla stående i boxen, grabbar, nu! Grabbar, rör på er! Kom igen! I boxen!
Det kan inte vara fyra stycken här uppe. Låt det vara en stund. Hoppa lite, kom igen för att få flytting! Så vi är nog så kommer vi där hem. Ryggen nu. Håll emot, kom ut Alexandersson och så får vi snurra på dig, kom igen. Våga rulla killar, på fasten, noggranna! Victor, Alvin! Du är tyst!
Kapten Mortensson! Jobba bort en par. Det är ingenting. Upp här idag ju. Stanna honom, Micke. Nej! Prins Micke! Alexandersson, du kan kliva upp lite. Man måste vara tre där bak. Och så är en framför, och Micke, om du stannar lite så kan Axel lyfta lite också. Gå mot mål nu! Gå mot mål! Jo, grannar! Gå Simon! Ställer vi om balans! Hej! Vi har boll på fötter, kom igen! Låg fötter, killar! Hela tiden fötter! Du går på Victor! Victor! Florent! Vem var det, Danielsson? Kom igen, kom igen! Vi jobbar oss in i det!
Ser en chans att komma nu! Kom igen! Hopp, jobb, gubbar! Kom igen, blåa! Rita mår ju bra! Ja. Fortsätt! Kom in, Mori! Gå utanför dig! Central linja! Kom igen, vi fortsätter jobba, vi kan vända rätt där vi lovbål! Fortsätt rulla in med det, så gör jag! Nästa vi lovbål! Kom igen killar, jobba hårdare! Här Amodi, du måste hjälpa till! Ja, Amodi, du kan inte vara här, vi är inte... Åh, va? Då har vi in! Grannarna! Ja, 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 jättebra killa! Men du behöver dig blått! Gå inte! Versace! Det blev vänster ut på dag. Ska bara till Versace. Du tar klivet in på centralt mittfält. Okej! Var säker! Kom då, Mori! Mori, kom! Hjälp han! Väck! Vi är tajta!
Danielsson, centralt mittfält. Håll dig redo. Granna, fortsätt spela! Jabbe, starta bakom nu och så satsar vi! Kom igen Edvin! Kör fram Benjamin! Lyft in den! Om du har led! Fram! Inget skit, han har ut! Trycka in den, kom igen! Ja! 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 Stopp! Stopp! Stopp!
hjälp till, hjälp till. Lite längre ner så jobbar du framåt. Så ligger du på 16 där, framme vecka. Kom här var, kom här var! Ner innan ni! Byta trean, Jackie! Våga, håll in och håll det! Jävlar! Håll in och håll! Sök Teo! In den, läppen! Spela efter den på ett! Jackie, ser ni löst det? Andet in till hjälp! Filip centrerar lite! Jag jobbar! Och killar, jättebra anfall!
Kolla hos, det var den där. Det var mycket. Kom igen!
Rätt sida! Oh ja, bra! Nästa, nästa! Flytta ut lite! Ut med sig! Gör jobbet, killa! Gör jobbet! Ja, det var riktigt bra. Ja, det är den bästa tacklingen. Väl! Som man. Stel. Alltså, fick fan gud. Ta jobbet, Filip! Ta jobbet! Filip!